Ska vi inte köpa barnmat? Det är ju så jävla gott, kom. Jag älskar barnmat. Alltså barnmat är livet. Det är ett blind test med mamma. Mia. Och så säger vi att någon av de här har jag lagat och du lagat. Så hon får pastastjärnor, potatismos och torsk. Det här blir gott faktiskt. Alltså det är så gott. Ja, då är vi klara eller? Jag skulle hellre äta barnmat än typ sushi alla dagar i veckan. Vi börjar med potatis med laxärtor. Jag börjar med lasagne. Åh, fy fan! Vad jävlar! Det här är bättre än vilken dessert jag ätit på lyxrestaurang. Vem behöver köpa så här dyra färdiggjorda rätter när man kan köpa en jävla barnmatsburk för typ 15 kronor? Håll hemma om 10 minuter till. Vad är det här? Du har ju jobbat en hel dag så nu ska vi ha myspys. Jaha, ni ska smöra för mig. För att... Oj, jag ska bara känna, det är tre... olika rätter. Som vi har gjort. Ja. Vi börjar med första. Okej. Gapa. Jag tänkte väl såhär, ja men gud, de har säkert lagat middag eller något mysigt. Nej, det hade de inte. Jätteäckligt. Ja, det är antingen jag eller Theo som har lagat. Ja, men det smakar som barnmat. Nej, det här är ju barnmat. Jag har ju 4 barn. Kall barnmat. Skitäckligt.